För många år sedan så släppte vi vår andra recension någonsin. Och det var för filmen Jokern. Ja, det är 4 år sedan nu. Ja, och vi var väldigt unga då. Mitt hår var svartare. Mitt skägg var svart. Fan vad jag åldrats. Ja, det är nog alla dåliga filmer sen. Ja, det måste det vara. Joker, Folie à deux är regisserad av Todd Phillips. I rollerna ser vi Joaquin Phoenix och Lady Gaga. Arthur Fleck sitter inlåst i väntan på rättegång. Där stöter han på Lee som får hans hjärta att sjunga. När vi till en början fick reda på att Joker 2 skulle göras och att det skulle vara en typ av musikal så blev jag lite orolig. Alltså inte på riktigt, för jag vet ju att liksom i händerna på de här filmskaparna så bör jag inte vara orolig om man säger så. Men det lät konstigt. Det går ju att tolka ordet musikal på olika sätt. Jag blev faktiskt lite intresserad av vad de kan använda sig av. För jag vet vad musik kan göra med en människa. Och när det annonserades att Lady Gaga skulle spela en Harley Quinn, det var så här, ja, men då kan jag förstå varför de tar in musik. Med en sån fantastisk sångröst så är det liksom så här, ja, men då ska man använda sig av den. Och i första Jokern så dansas det ju en del. Alltså Jokern tar in musik på ett visst sätt i sin kropp. Och det kan hända mycket med en när man får musik i blodet. Och i musik får man i blodet av den här filmen riktigt mycket musik faktiskt. Och jag måste säga att jag tyckte den passade filmen jättebra. Det är ju inte massa nyskriven popmusik. Nej. Den här filmen är inspirerad av massa musikaler från 60-talet. Och det är mycket sån musik vi får ta del av här. Väldigt kända låtar. Ja. Man känner typ igen varenda en. Någon gång har man hört dem på ett eller annat sätt. Och Joaquin Phoenix, han kan ju sjunga. Han har spelat Johnny Cash. Här blir det lite så här, han gör ju det ur Arthur Fleck. Yes. Så att det kan ibland stundtals låta lite så här knarrigt och bråkigt. Men jag köper ändå, för han är duktig. Och Lady Gaga är Lady Gaga. Yes. Ja, inga konstigheter. Den här rollen är skapt för henne. Den här filmens titel är lite svår att översätta. Folie à deux betyder ju typ att det är 2 stycken som delar samma vansinne eller samma uppfattning om någonting. Men jag satt och bara lekte lite med tanken på vad skulle den hetat på svenska. Och är inte namnet Tvångssyndrom ett jättebra namn? 2 För de är 2. Tack för att ni tittade. Nej, Sebbe. Nej, såklart. Det var ett på skoj. Varför skoj? Men vi har i alla fall sett Jokern Tvångssyndrom. Först måste vi prata lite om vad det handlar om. Det är ju inte så att det är en så här jättestor hemlighet kring vad det handlar om. Utan Joker sitter ju faktiskt inne för de morden han har begått i den första filmen. Han ska genomgå en rättegång och på vägen dit så träffar han på då den här kallas för Lee i filmen faktiskt. Ja. Men det är ju Harley Quinzel? Harleen Quinzel. Quinzel. Och det heter hon ju på riktigt. Ja, vi har ju sett Harley Quinn tidigare. Ja. Margot Robbie gör ju Harley Quinn väldigt bra, måste jag säga. Harley Quinn dök ju upp för första gången i den tecknade Batman-serien. Det var där de liksom uppfann henne. Sen så åkte hon över till serietidningarna. Det var en väldigt bra uppfinning tycker jag. Jag har gått och längtat efter en version av henne som är lite mer kuslig. Jag vill se en på riktigt crazy. Precis på samma sätt som vi har fått se en på riktigt crazy Joker. Mentalt, alltså en sorglig. När vi skulle kolla på den här förhandsvisningen, det var 2 visningar, så ena dagen så gick ju typ alla och kollade på den och sen andra dagen så gick du och jag och kollade på den i princip. Det vi fick höra lite så här viskas, det var att filmen delade folk. Vissa tyckte att den var lite för svår, vissa tyckte att den var lite för lång, den är rätt lång, 2:20 ungefär. Så att jag blev lite så här orolig. Jag bara, fan ska jag älskade ju typ den första filmen faktiskt. Så här, det är ingen film jag så här, drar upp i min ficka av mina favoritfilmer genom tiderna. Men när man tittar tillbaka på den, fan vad bra den är. Men jag kunde inte ens föreställa mig att den här filmen skulle vara så. Det är en mainstream-film. Ja. Hur komplicerad eller svår kan den egentligen vara? Ja. Den ska ju, förra sålde ju typ över $1 miljard i biljettintäkter. Det ska väl den här också göra? En film behöver ju inte vara bra för att den säljer. Nej, gud nej. Aquaman. Nej, men så här, komplicerad, jag vet inte. Jag tyckte inte. Nej. Verkligen inte. Jag tycker inte den här filmen är svår. Den är underhållande och det jag gillar med filmen framförallt är att jag kan inte få nog av Jokern. Nej, det går inte. Det är så här, Joaquin Phoenix han är grym. Han är en av våra favoriter. Ja, absolut. Vi har sagt det förr när vi recenserat film med honom. Alltså han är så jävla bra. Och han är fan vad ger sig in i rollerna alltså. I första filmen så går man väldigt
in i Jokerns psyke och liksom hur dåligt han mår. Här har vi redan gått igenom det. Och det är lite skönt att de inte går in i det ännu mer. Nej. Vi vet att han mår skit. Så det är väldigt fint att se att han faktiskt får må lite bättre. För han blir faktiskt förälskad i Lee och hon blir förälskad tillbaka. Så att det de lyckas med här är att man tycker om den här mördaren. Alltså det är ju en supervillain. Filmen får en att heja på honom. Ja. Och det gjorde den första filmen också. Ja, och det är ju det här med att we love our villains. Alltså det bästa med Dark Knight-trilogin är skurkarna. Och Jokern har alltid varit någonting som fascinerar. Och men man har aldrig tyckt synd om Jokern förrän i de här filmerna. Nej. Och det är ju liksom mycket här som gör det bra. Manus, regi och Joaquin Phoenix. Musiken hjälper ju till också. Hildur Gudnadottir som vann en Oscar förra gången är tillbaka. Jättebra musik i den här filmen. Och sen så, vi måste ändå nämna lite grann om det här musikalelementet i filmen. Musikalelementen är musikalelement, men det är inte så att de springer ut på gatan och 100 personer står bakom dem och dansar. Nej, men det är inte West Side Story eller Le Miserable, utan det här är Joker-musikalen. Ja. Liksom. Och det är musikal på så sätt att man vet inte som tittare ibland om det är på riktigt. Nej. Alltså att det händer på riktigt. Nej. Eller om det händer i Jokerns hjärna. Eller om det händer i Harley Quinns hjärna. Och det gillar jag med filmen. För de här två är ju galna. De skulle lika gärna kunna ställa sig på gatan och börja sjunga till varandra. För dem är det helt normalt. Men för er som någon gång har stått framför en spegel och sjungit med en låt och låtsas att ni har stått på en scen. Det här är så, fast det är de här två. Ja. Det är sjukt att liksom gå in så här mycket i någonting som inte finns. Och det är det vi får se, även om det är vackra fina bilder liksom, och de står och de har en egen show och de står och sjunger för varandra och det är mysigt och de går in i karaktärer som de hoppas och önskar att de skulle vara. Det är vackert och sorgligt. Precis. Precis det jag tänkte säga. Fan vad, den filmen är vacker. Ja, stundtals väldigt vacker. Väldigt vacker, och någonting som är väldigt vackert är ljussättningen i den här filmen. Det har man lagt ner väldigt mycket tid på, och de leker mycket med så här att det är scenljus som kommer in från olika håll. Även i rättssalen och grejer. Att det är som så här, nu ska han ut och göra en show. Det gillar jag, för det har inte jag tänkt på med Jokern tidigare. Nej. Den aspekten av honom, att liksom allt är bara på skoj. Ja. Jokern står på en scen i varenda stund. Till och med när han bankar någon i huvudet med en hammare och dödar den, så är det fortfarande en scen. Ja. Han spelar en roll. Han vill underhålla eller skrämma. Eller, och det gillar jag med den här filmen. Ja. När man tittar på Jokern i andra adaptioner, han kan vara väldigt serietidnig. Han kan vara väldigt galen. Han kan vara väldigt koko. Han kan vara väldigt rolig. Han kan vara väldigt ond. Och skrämmande. Absolut. Men här så är han väldigt sorglig, och det var han i första filmen också. Och när de behandlar någonting sånt här på riktigt med en människa som är i ett icke-mående, så gör det också våldet väldigt äkta. Scenerna här är sjukt brutala. Alltså jag får ont i kroppen när jag ser de här scenerna. Och verkligen en shoutout till skådespelaren Brendan Gleeson som spelar en av vakterna på det här fängelset som Joker sitter på. Han är liksom huvudvakten, och jävligt bra roll han gör. Alltså. Men går den att jämföra? Är den bättre? Är den sämre? Jag skulle säga att den kanske inte har lika många så här ikoniska scener som första filmen. Den här har en annan typ av helhet. Den håller sig och klamrar sig fast vid att den är en musikal. Eller åtminstone det här uppe i Jokerns skalle. Och jag tycker att det är liksom en väldigt bra uppföljare. Väldigt bra uppföljare. Ja. Och det jag gillar som den inte behöver göra, som många andra uppföljare behöver göra, det är att den behöver liksom chocka mer. Den gör inte det. Nej. Den tonar ner på det. Ja. Och jag gillar det. Ja. Jag tycker resultatet är briljant, om jag ska vara helt ärlig. Jag var superunderhållen med de här 2 timmar och 20 minuterna. Det var inte en sekund jag var uttråkad. Nej. Och jag älskar att se Jokern. Alltså jag vill se mer av Jokern hela tiden. Det är som så här, Joaquin Phoenix Joker. Alltså framförallt. Det är superunderhållande. Och Lady Gaga, jag tycker hon gör en Harley Quinn som är speciell. I serietidningarna ibland så kan det bli så att Harley Quinn, hon blir liksom abused av Jokern. Ja. Han beter sig på ett väldigt dåligt sätt mot henne. I det här fallet så är hon inte liksom under honom. Hon är en like och ibland faktiskt över honom. Och det gillar jag med filmen också. När det annonserades att de skulle göra en Joker 2 så blev jag lite så här, jag vill se mer. Men började känna så här, Hollywood, vad gör ni? Ni har väl pengar?
Har ni kollat era plånböcker? Ni fick in, det är okej, det är därför jag fattar. Men med de tankarna i ryggsäcken så säger jag att den här filmen är verkligen, det är en fortsättning på en historia. Och den är inte upprepande. Nej. Det är så här att det här hände honom sen. Det fanns mer att berätta. Och det fanns mer att berätta. Men alltså, jag kan förstå att folk inte tycker om det här, för folk vill ha samma sak igen. Och det här är inte samma sak igen. Nej. Så att, Men de bästa uppföljarna är inte samma sak. Och det här är inte samma sak heller. Nej. Jättebra uppföljare. Du Sam, apropå uppföljare som kanske inte riktigt behöver uppföljare. Gladiator 2. Ja. Vi fick se ett 5-minutersklipp från uppföljaren och av det vi fick se så ser det väldigt, väldigt bra ut. Så vi ser fram emot den här filmen. Medan vi sitter och ser fram emot den så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på kanalen. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.